Hämndporr är en sån här fullständigt sinnessjuk grej som får man att tvivla på mänskligheten. Det är alltså när du tar intima bilder eller filmer på sexuella handlingar som har skickats till dig eller skapats tillsammans i samtycke. Och så sprider du det till en vidare krets. Ofta som ett resultat av att relationen har tagit slut och du är sur för det. Eller bara att du är en idiot i största allmänhet. Och precis som allting annat där vi pratar om näthat och nätmobbing och så är ju hämndporret ett övergrepp där det kanske egentligen inte är nätet som är problemet, utan det är ju det faktum att människor är idioter och av någon anledning är dumma mot varandra som är problemet. Men lik förbannat är ett problem som måste lösas. Det finns siffror som talar om att en av 25 har blivit utsatta för det här, och det hade ju egentligen räckt om det var en på miljarden för att det skulle vara någonting som vi behövde satsa på att göra något åt. Och det här med att satsa på att göra någonting åt, det gör man på lite olika sätt. I Israel till exempel så finns det en lag som kan ge 5 års fängelse. Storbritannien är på väg att teckna en lag. 12 stater i USA har uttryckligen förbjudit det här. I Sverige så har vi ingen uttrycklig lag mot just det här, vilket vi kanske inte behöver heller, utan det kan alltså gå under grovt förtal. Och det finns domar på det här som visar att det faktiskt fungerar att fälla för grovt förtal om det här händer. Men problemet med att göra det här i rättsväsendets händer, det är att då har ju brottet redan skett och då är ju skadan redan gjord, för att då är ju det här materialet ute vind för våg, och det har varit rätt många situationer runt det. Facebook har sedan en tid tillbaka jobbat väldigt aktivt med det här, och det finns till exempel en möjlighet då att anmäla en bild som är en hämndporrbild. Om Facebook håller med om det, så gör man så att man tar liksom och skapar en digital signatur av den där bilden, och det gör att även om man förvanskar den lite grann och beskär den och har sig, så kan du alltså inte sprida den bilden igen. Det säger stopp direkt. Då har alltså Facebook gjort en granskning och så har man då sett till att den här bilden kan inte spridas längre. Och det är inte bara på Facebook, utan det är också i Messenger, alltså i privata meddelanden går det inte att sprida den. Eller du kan inte lägga ut den på Instagram eller på WhatsApp, utan det är liksom, det är spärrat genom hela systemet, och det är bra. Men Facebook har också tagit det här ett steg längre och testar nu i alla fall i Australien och 3 länder till, det är inte klart vilka, men i Australien i alla fall så testar man nu att om du som användare anar att en bild är på vift, är på väg att spridas, eller den kanske har börjat spridas och du vill inte vänta in den vanliga granskningen, så kan du alltså, och det här är märkligt, då kan du skicka den här bilden till dig själv på Facebook Messenger, så att du loopar liksom in bilden i det här systemet och anger då att den inte ska få lov att spridas, utan att det är en hämndporrbild. Så att ditt sätt att stoppa spridningen av den här bilden, det är alltså då egentligen att sprida den själv, alltså att posta den själv. Förvisso bara till dig själv, men ändå, det måste ju kännas konstigt att skicka in den bilden i systemet liksom. Men jag förstår ju hur man tänker här ifrån Facebooks sida. Man vill speeda upp den här processen och man vill göra det lättare och enklare för användaren att få kontroll över material om en själv som är känsligt. Good and fine. Men jag kan samtidigt inte låta bli att tänka ett steg längre och känna att det kanske finns någonting i det här som skaver lite grann. Alltså, det faktum att användaren själv utan någon som helst granskning och kontroll och mänsklig inblandning så att säga kan spärra den här bilden från att spridas. Det betyder ju kanske potentiellt att andra bilder kan stoppas också. Alltså bilder som inte borde stoppas från spridning. Bilder som kanske visar på övergrepp av tredje part. Eller bilder som har journalistiskt intresse, visselblåsarmaterial. Och även om det inte är en uppenbar risk idag, som en annan regim eller med ett annat förhållningssätt på Facebook. Eller med någon form av bugg i systemet, så känns det här som att vi kanske ibland går lite för långt. Det är ungefär som det vi pratade om för länge sedan om YouTubes blockering av vissa sökningar eller kapning av vissa sökningar. Om du söker på saker där man har skäl att anta att resultatet skulle kunna leda till en radikalisering, så stoppar man det och så visar man annat material istället. Och då funderade vi ju på liksom, vilka andra sådana här spärrar kan man lägga in där? Vilka andra sökningar kan man tänka sig att kapa på sikt? Jag vill bara att när vi ser det här, jag uppskattar verkligen att man försöker använda tekniken för att göra gott. Men vi måste också hela tiden kontinuerligt fundera på var sätter vi gränserna för automatiken och vilka kan vara de negativa bieffekterna.
Så där är jag idag. Jag tror att vi kan klura lite grann på det i största allmänhet.